precis. Jo, men nu händer det grejer. Det händer grejer? Ja, jag tyckte det såg ut som att han hoppade lite. Okej. Det låter som... Yes, du jobbar. Sweet. Just det, då behöver jag väl ställa in något liknande för att jag ser din skärm eller någonting sånt. Ja, det kan du göra om du vill. Det är bra, för då har du ju radarn synlig. Jag kommer bara inte ihåg riktigt vart jag gör det. Du har framme vid högra knät. Yes. Har du en massa vidare. Display-grejen, ja. Det är... Nu ska jag se. Nej, jag behöver ha take-off mode nu i alla händelser, men... Alltså, där hade vi det! Jag hittar den, tror jag. För det är TID, eller hur? Mm. Mode TID. Yes! Det känns som altitude blev fel där, men okej, skitsamma. Okej, det kommer bli en aningen lång taxifärd här, men den kommer åtminstone vara någorlunda rak. Se till när du anser oss klara att rolla. Ja, kör på. Ja, just det. Jag var nästan väldigt elak där. Chief, turn off the ground power. Chief, disconnect ground air supply. Vad gör du? Jag vet inte riktigt vad som har hänt med mina bromsar bara. Visar inte radarvarna någonting då? Så. Jag tror det var parking brake som var problemet. Så, nose wheel steering fungerar utmärkt. Det också verkar ingenting annat fungera lika utmärkt och jag undrar lite varför. Vi tar åt det här hållet lika gärna. Kan inte jag fixa radarhöjdmätaren härifrån? Alltså jag har någonting liknande med bromsarna. Det känns bara som taxningen är jätteslö. Som om jag har glömt bromsarna i. Och det vet jag att jag inte har, liksom. Men du kanske har något så här jävla jobbigt att... Bromsarna är halvvägs... Att antingen är kurvan inverterad så att när du bromsar så släpper de. Eller också är det något så här att den är halvvägs... Alltså det är bokstavligen en knapp vi snackar om här. Så... Vi är ju fri lite tungt lastade, men inte så jävla tungt lastade. Nej, det... Ja, vi rullar i alla fall, så... Ja. Problemet kan ju bli take-off speed sen, men... Jag förväntar mig inga problem på den punkten. Nose wheel steering fungerar i alla fall alldeles utmärkt. Vi har 4 Sparrows och 2 Phoenix och 4 Sparrows ombord.
Det kan också vara jag som helt enkelt har glömt hur skakig det är att flyga en i F-14. Den är ju i och för sig rätt shaky. Men så här illa brukar det inte vara. Nej, så här illa brukar det inte vara. Ja, det där var någonting helt annat. Okej, så fort jag slog i afterburnen så började den bete sig ordentligt. Jag tror att det helt enkelt är ovana från min sida. Jag har inte flugit. Alltså jag har inte flugit i cockpiten på Tomcaten ett bra tag nu. Men det blir lite hoppar i, hoppar av. Faller alla lej, typ. Men det handlar så var det jag som testade lite. Vad sa du? Om du undrade så var det jag som testade lite. Testade vad? Radarvarnaren. Nej, jag undrade inte. Jag är för upptagen med the pilot shit, så att säga. Okej, jag ser ingenting på banan och ingenting på väg in. Det är Hoggit training, så vi får ta vad vi kan på den. Ja, nej, jag ser inget heller. Alltså, det handlar om momentum helt enkelt. Planets momentum. Nej, jag tror att det är någonting som inte är som det ska. Vi får se. Om inte annat så blir det... vänta. Jag kommer ihåg två saker jag ska göra innan start nu faktiskt. Flaps kanske? Det och lite lyftkraft kanske vore en idé också. Jaha, de var ute för mig när jag tittade så att... De var inte det för mig. Nej, jag kollade liksom vingarna för sig och... De är i alla fall inte uppfällda, om vi säger så. Och de är klappade och alldeles god gummisnod. Japp. Roterar. Ja, bromsarna är definitivt infällda. Jag vet inte om du ser det, men... Du skulle sett spåret vi lämnade på landningsbanan. Jag kan säga så här, det är garanterat så var någon slags bromsar fortfarande. Då fäller upp klaffar. Vingarna går på automatik nu. Då så har här en preferens på vad vi ska ägna oss åt. Jag håller på att leka med IFF här bak. Det kan vara en bra idé. Finns ett visst antal icke-mål på den här servern, om vi kallar dem det. Hej där bak, jag ser dig. Vilken jävla snygg heatblur-hjälm du hade på dig också. Ja, vänd på vänstersidan och titta bak. Är det din höger, va? Alltså, min trackar fungerar alltid bättre på min vänster. Okay, eller min höger. Kör höger då. Hello! Hello! Jag är fulla grimasen!
Jag ser inte det. Nu ska vi se, Master Arm är på. Air Combat Mode är på. Ja, du behöver inte ha Air Combat Mode, det är för närstrid. Det räcker med Master Arm och sen att robotgrejerna är valda. Air Combat Mode är roligt. Jag slår över till AA-läge och TV-läge. Eller vill du kanske inte vill använda TV:n? Ja, det jag ser bara rada skärmen här. Jag bestämmer det själv här bak. Okej, då kör vi normalt läge. Jag ser ingenting på radarn. Det är uppfattat. Vi ligger i alla fall i läge för ungefär vart de ska finnas någonstans. Så. Det här verkar vara en hostile faktiskt. Alltså vapenkontrollen är helt hos dig. Jag tänker inte skjuta överhuvudtaget, utan det får du göra. Ja, då testar vi. Uppfattat. You don't have a range assigned to. Try spawning one first. Okej, då prövar vi F10-menyn. Ranges. Spawn easy. Okej, target location 420722. Smoke color orange. Fast det har aldrig varit liksom varit några problem med det. Satte du iväg en robot mot luftmålen nu? Nej, jag vet inte om det gick iväg. Jag tror inte det gick iväg någon. Hade du hot triggerlampan lysande hos dig? Har du valt någon vapentyp? Ja, nu har jag det. Jag har valt guns. Ja, guns kan ju inte jag skjuta. Du måste ju välja Sparrow eller... Nej, jag måste välja roboten åt dig. Yes. Check, jag förstår. Men jag ser i alla fall att vi har lite drones flygande omkring här. Så jag tar ut lite distans till en början. Och sen så kommer jag att stå över så att du har robotar till ditt förfogande. Så får du välja därefter. Jag kan inte välja. Du väljer vapen liksom. Jag kan inte välja Sparrow eller... Ah, my bad. Jag har bara en knapp som står launch på. Det är uppfattat. Men då svänger vi runt då. Jag har en jävel åt dig här. Sparrow, mål klockan 12. Känns lite som vi gör. Märkligt, jag ser. Där har vi någonting på. Alltså han är så nära så att vi har nästan honom visuellt som. Ja, det är ju inte riktigt Tomcatens fort där. Vi ligger 50 miles. Vi bokstavligen mitt ibland dem som. Ja, nej, då kan inte jag göra så mycket. Slår över till guns. Nej! Fan också! Jag vet inte om vi slog i honom. Jo. Det gjorde vi. Yes, men det verkar som det mesta sitter kvar på flygplanet i alla fall. Jag ser inga varningslampor i alla fall. Okej, okay, men jag ökar farten så... Jag säger bara... Bethpage, Grumman Ironworks. Vi verkar ha förlorat en Phoenix. Vi har en Phoenix som... Jo, en Phoenix har antingen avlossats eller tappats.
Andra smokewinden svarar inte heller. Ja, det kanske vi har... Vi har inte träffat någonting i alla fall. Ja, nu har du smokewinder vald. Ja, nu ser jag vad det är man ser vad du har valt för någonting. Jag kör en vända över Sukumi, sen vänder jag och sen så har du Sparrow som du vill använda dem. Okej. Kan också vara en idé att hålla koll på bränslemätaren med tanke på vi vet inte. Jag ser inga läckage, men man vet aldrig. Vi har 1400 pounds kvar. Det är rätt mycket, va? Ja, det är max över 16 tror jag. Nej, okej. Jag märker inte av någon minskad flygförmåga i alla fall. Jag har valt vår sista Phoenix åt dig så att vi inte flyger asymmetriskt. Vi har eldtillstånd för en miljon dollars robot, så... Ja, jag ser ett eko kommer in här från på vår högersida klockan 1 ungefär. Det är bara till när du vill att jag ska bryta svängen. Ja, du kan gå ut på rak kurs nu. Ska vi se. Rak kurs nu. Vår hastighet är väldigt låg nu. Då låg så att jag helst skulle vilja fälla ut vingarna om jag var i kontroll över dem. Men har du auto på eller? Ja, auto på. Ah, fuck. You may fire when ready. Det är lugnt. Vi är här för att lära oss. Ja, den skulle vi inte skjuta på. Vad var det du var nära på att skjuta på? Ja, en friendly. Jag var också friendly. Tänk på att vi börjar komma nära då, nära vårt mål nu också, så att... Ja, vi får nog gå runt igen. Vi kan ju... Eller så gör vi så här. Du har en Sparrow nu. Ja, men det spelar ingen roll. Jag måste ju ha en låsning först. Jag måste se dem på radarn. Okej. Okay. Vi bränner lite bränsle och sticker ut över bergen då. Du vill ändå inte ha en tung kärra när du... När jag landar. Nej, det är liksom... Det var min tanke också. Att... Jag vill... Där hade vi kanonen, ja. You are required to fly straight through this trench and skim the surface onto this point. The target area is only 2 meters wide, so you'll have to use proton torpedoes. Gillar du utsikten? Jag flyger lite högt bara. Alltså, det säger du.
har ett partytrick jag använder ibland på stödja Rios, men... jag vågar inte riktigt göra det på lägsta möjliga höjd eftersom jag inte vet vilka slags skador den här kärran faktiskt har. Nu har jag några ekon här. Ah! Vänta, vi har ju ett bra ställe att leka på här nere, insåg jag ju nu. Det är on target. Det är on target. Du träffade inte dammen. Nej, det var inte mitt jobb. Det var inte mitt jobb heller. Är det du som är markmålsansvarig? Jag bara flyger den här kärran. Jag är en glorifierad taxichaufför. Skrev upp mig i flottan för att inte hamna i Vietnams djungler. Och så säger han bara, ah, men du ska flyga ett flygplan. Okej. Okay. Sen så visade det sig vara välbetalt så jag stannade här. Vit uniform är inte heller helt fel. Jag svänger runt och så får vi se om vi inte kan fixa lite måltavlor åt den goda herren. Det är bara till när jag ska bryta svängen så. Ja, jag ser ingenting. Alltså, nu har jag lite mål här, rakt fram. Jag uppfattar att jag stiger lite. Nej, men intressant nog, när det kommer till Tomcaten så anammar jag, och framförallt när jag har en mänsklig Rio, inte för att det händer så ofta, men då anammar jag faktiskt en grej från en science fiction serie jag en gång läste, vilket där plan som heter Mosquitos användes mot pansar på planeten Mars. Och där är arbetsuppdelningen mellan skytt och pilot väldigt klar. Skytten hanterar vapnen och fixar navigationen och matar den datan till piloten. Piloten flyger bara planet baserat på de instruktionerna. Det är skyttens vapen. Ja, om jag hade haft någon låsning. Jag ser den bara på IFF:en. Vad säger IFF:en dig då? Att det var en hostile. Men jag ser honom inte på TVS. Det är för att han är jäkligt långt bort. Det har du rätt i. De vi egentligen ska slåss med ligger... Jag hade ju kört ner på 50 miles. Ja, men nu gör vi så här istället. Vad är det här för någon då? Det finns två friendlies i området förresten. Så att du vet om det. Nu ska vi se vad det är för... Vi kör ett långskott mot de vi har klockan 12. Och så sen så kan vi köra Sparrows mot... Yes. Sköt du precis? Nej. Ja, det kan jag fan ha gjort. Jag kan ha råkat komma åt spacebar-knappen vid närmare eftertanke. Okej. Okay. Jag har alltså en pitbull... Du har alltså en blue on blue på väg. Helvete. Oh god, no. Ah. Jag skrev ett budskap i chatten så får vi hoppas att den där roboten bestämmer sig för att hitta ett bättre mål.
Det finns fem stycken mål och en F5 bland alla de där sakerna, så vi får hoppas att men jag kommer ju givetvis skylla på min Rio om det ska vara så. Får skylla på vad du vill. Det var inte jag som tryckte på knappen i alla fall. Ska jag svänga runt oss så kan vi Ja, hantera. den kan ju tappa låsningen då, förstås. Vi får se. Men sån tur har inte jag haft idag. Bara så att du vet det. Jag har haft en dag då i princip allting har. Alltså ingenting har gått fel direkt. Men det har varit liksom en massa små irritationsmoment. Och jag har ju nämnt det för dig tidigare angående uppdraget vi körde tidigare. Så som mina bomber träffade under det uppdraget har hela min dag varit. Alltså väldigt nära, tillräckligt nära för att inte vara ett större att bli frustrerad. Men liksom. Och att råka dra i vägen Phoenix mot ett antagligen vänligt mål. Det ligger lite i linje med hur min dag har varit. Ah, ja. Vi borde snart komma upp på tre stycken fiender och en friendling. Rakt fram. Ja, jag bara kollar här var Phoenixen låser in på. Jag vill helst inte sitta och titta på det. Boeing 787 Malaysian Airlines. Ja, Malaysian, det låter precis som den sortens tur Malaysian Airlines har haft. Alltså att det flygbolaget har lyckats överleva, det är faktiskt lite av en gåta. De två mest uppmärksammade flygolyckorna i på i, alltså si, vår Phoenix har gått i backen. Ja. Vi har mål rakt framför oss i alla fall, om du vill skjuta på något. Det där verkar vara hostile. Okej. Du får skjuta när du vill. Range 22. Det är lite för långt för en. Sparrow. Ja. Du gör som du vill. Jag ökar farten lite och ser till att vi håller oss på hårkorset. Tappade vi låsningen? Ja, det var avsiktligt. Okej. Där är också hostile. Verkar inte som jag kan skjuta. Har du eld? Kan du skjuta? Vi prövar. Fox One. Var är jag? Robot i luften. Vad behöver jag göra för att du ska skjuta då? Ja, det finns hot trigger här, står det. Vad behöver jag göra för att du ska sk kunna skjuta? Nej, det ska gå annars. Men det kanske är bara Phoenix jag kan skjuta. Fast sköt inte jag en Sparrow åt dig tidigare? Ja, men Sparrow kan du. Du kan skjuta allt. Ja, jag Jag vet det, kan men komma och jag skjuta. menade när jag satt i Rio sätet. Eller var det en Phoenix? Ah, ja. Det tror jag det var. Vi har bara 7000 pounds kvar för övrigt. Okej, hur går det med vår robot och det där målet? Se till om du tror att ett skott till är nödvändigt. Jag tror i och för sig inte.
Jag tror vi missade. Vår robot flyger fortfarande mot något mål i alla fall. Nu tappar vi det. Uppfattat. Han ligger fortfarande vår klockan 12. Och det är fortfarande en... vi har ännu en F-14 i området förresten. Ja, nu flyger vi förbi den där. Jag går in med Gans och sen så börjar vi tänka på hangarfartyget, okej? Okay? Jag tror vi fick honom i Gans den här gången och inte med stjärtfenan. Yes, han är bakom oss, brinner. Jag ser honom. Alltså det är faktiskt en av de fascinerande sakerna med hur bra Heatblur har lyckats med känslan av Tomcatens Gans. Det är inte som på F5-an där man ligger bakom ett mål och pepprar i godan ro, vilket man också kan göra lite på Sabern. Eller Mirage, eller ens Mirage 2000. Alla mina gun kills i F14 har varit väldigt intensiva affärer. Även den här. Jag vet att det inte riktigt ser ut så på on the outset, men hela grejen av att liksom bara väldigt snabbt få planet i siktet och sen så ha någon sekunds utrymme att skjuta på så. Jag fäller ut våra vingar. Good guy. Jag sysslar aldrig med att hålla på manuellt med dem. De kör bara på automatik hela tiden. Ja, så jag var rätt säker på att jag hade dem på auto, men tydligen inte. Okej. Okay. Så det verkar vara lite tjommar som kör något slags nutcase över hangarfartyget. Vill du fälla våra tankar eller? Kan jag. Ska vi se vad man gjorde. Please do. Det känns liksom som att om vi ska buklanda på någonting så är det där det sista jag vill buklanda med. Tankarna borta. Ja, annars är det ju rätt bra. Tomma tankar sparar man ju flygplanet. Alltså, det var jag kommer inte ihåg vad det var som hände, men jag hade i två av Saberns kampanjer. Jag kommer inte ihåg. Jag tror i ett fall så är det bara programmerat hydraulikfel. Och i den andra så var det någonting annat som hände. Men jag landade på Saberns bränsletankar två gånger. Och det gick bra. Jag tror till och med det finns på YouTube någonstans att jag alltså bokstavligen landar på... och glider på bränsletankarna. Titta uppåt. Var uppåt? Längst där uppåt? Ja, han har passerat nu, men det finns en E3 där uppe. Ja, jag såg det. Jag tror jag ser båten också. Skriv du ut i chatten att vi är på approach mot båten. Okej. Det är också åt att de ska hissa den röda varningsflaggan för potentiell kraschrisk. Vad heter vi? Dodge 4 eller? Jep, Dodge 4. Men det räcker nog med att skriva Tomcat on pattern onto boat.
Det finns några stycken på den där båten också. Hur står det till med bränslet? 6000 pounds, precis. Men här, om jag identifierar ett eko jag ser på TVS:en, så då lockar jag upp den PDSTT. Bara en fråga, är det logg jag ska använda för landning? Logg vad? På skärmen. Och hadden. LDG, ja. Yes, bra. Då har jag inte gjort helt fel. Vi har en tanker rakt framför oss. Vi ska inte pröva att tanka. Det har jag redan försökt. Det var en jätterolig övning med tanke på att det var jetwash och sånt. Den dagen det finns en full fidelity Vulcan tänker jag pröva och lufttanka. Inte innan. Men det finns en 14 där som verkar klara sig rätt bra. Talk to me, Goose. Jag tror att vi ligger för högt. Jag borde väl komma runt och försöka komma in på lägre höjd, eller? Hook, line and sinker. Jag blev lite orolig där. Jag var lite orolig att ena hjulet inte skulle fällas ut. Men hjulen verkar vara utfällda. Vi ligger lite högt. Uppfattat. Eller ska du bara gå in för en break? Jag tror att det här kommer att sluta i fullständig katastrof. De har inte gett oss en no-go i alla fall, så vi prövar. Från och med nu finns det liksom ingen... Nu ligger vi... Ja, ah, vi överlevde. Vi gjorde vad då? Du var bara tvungen att jinxa det där, va? Du var bara tvungen att jinxa det. Du var bara tvungen, alltså. That's amazing. That is bara amazing. Fullständigt jäkla amazing.